Men då ska du få vara med. Egen hög person. Tala lite för höra vad du är. Hej på dig, Bert. Det är inte långt från Åmål till morgon inte. Nej, bara 3 timmar bara. Ja, det är ingenting för dig som körs snabbt. Nej, det är ingenting. Mannen bakom Trond, eller Karl-Erik, det är Trond Aurén, Norman, som ska berätta lite om Lars. Han måste bli veteranhantering. Ja, vi hade ju naskar i Sundäck, kan vi inte veta. Ja. Han grillade. Ja, det är Greg Morgan, du är välkommen till mat. Grilla i skrittörspåren och så motorcykeln dit snart. Ja, Rola är som kan åka där, den där kan inte omröstas. Ett sitt. Ja, som en bädd får en lidsa inte. Nej, men inte på lidsa. Någon tajna för därför oss. För ja. Då har de stängt all gränsen. Ja. Då dör de i sina flugor. Vi har inget. Vi har 6 dödsfall i 2000 flugor. Ja. Det var ju inte större, det var roligt att kämpa. Det var roligt att höra om det. Du får en bra dag igen. Ja, tack ska du ha. Hej med. Hej då.